Redo? Ja. Berättelsen om de tre barnmorskorna och nymfarkivet. Det var en mödravårdscentral mitt på stadens sjukhus. Där jobbade tre stycken barnmorskor. De hade alla tre sån här grön rock. Och den första var stor och reslig och hade jobbat länge i yrket. Ja, det var trevligt att träffas. Ja, när är din unge på gång? När är det dags att föda? Du vet inte när. Det kan man räkna på. Det finns sådana på internet. whenismybabydue.com. Och sen var det en mellanstor barnmorska. Goddag, ja. Får gratulera till faderskapet. Det var roligt för dig. När är din unge på gång? Någon gång, ja. Ja, lite. Och sen så var det en nybörjarbarnmorska som precis hade nästan gått ut barnmorskeskolan. Ursäkta mig, jag är lite ny på detta, men är det någon av er som vet var barnen kommer in och sen var de kommer ut? För jag tror att vi ska fånga dem när de kommer ut liksom. Ja. Ingen som... Munnen. Ni lärare, ni har lite att jobba med tror jag. Men nybörjarbarnmorskan trodde på nästan vad som helst. Ja, mellanbarnmorskan brukade förbereda dagens arbete. Att det var lustgas. Fall gjorde lite för ont när man skulle leverera själva barnet. Pumpade in gas i maskinen. Och sen så var det sprutor. Fall man hade riktigt ont. Så fyllde sprutorna med snabb bedövningsmedel. Klicka. Och sen så lade de fram en manual. Som nybörjarbarnmorskan verkligen behövde för att veta liksom var barnet blir ut. Och i den där manualen som är bilder på storkar och blommor och bin och allt möjligt annat. Och då sker det medan barnmorskan så. Yeah.
med fågelpussar. Men vi kan flytta till Turning Tours hos Tav och du vill. Vi kan se sig på havet. Och njutbarkhinden snurrade vidare in i sina drömmar och somnade där, tätt liggande mot manualen och bilden på storken. Just då, så kom barnmorskorna tillbaka in! Det är någon som har varit och trampat på bedövningssprutan så att bedövningsmedel är slut och nålen är alldeles krokig. Någon som har varit lekt med epiduralen. Ursäkta mig, små människobarn, men jag må vara barnmorska, men jag är inte dum i huvudet. Jag ser att ni har hår på huvudet och här ligger spår av fjädrar. Så följer de spåren av fjädrar. Och lilla nybörjarbarnmorskan kom fram till sin manual och så där. På bilden av storken låg njutbarkhinden med pussnäbb och så. Jag följde lite fågelsnappningar. Jag kallade på den stora och på mellan och tillsammans ställde de sig över den sovande nyfarkiten. Fantastiska ungar i fred för resten av sitt liv och levde därmed lyckliga i alla sina dagar.